Hei og velkommen til Sirkus Heid Bondegard. Kom inn her så skal jeg vise hur vi bor när vi är ute och tävlar. Det här är Mara, våran ungersk vissla. Hon brukar inte vara med men just nu är hon med för att hon har gjort illa sig. Så då får hon vara med. Så vi tar rätt medicin till henne. Det här är vardagsrummet. Som man kallar det, här sitter vi och pratar. Vi sitter och spelar spel ibland när barnen är med. Och vi äter här. Och här sover vi. Det här är vårt sovrum. Och den här soffan kan man också skjuta ut så det blir en dubbelsäng. Det här är Rasmus, min man, min tränare. Mitt allt. Pappa till våra barn. Det här är vårt kök. Det här är min älsklingsplats. Här lagar jag mat. Det här är spisen. Här har vi ugnen. Och så har vi kylskåpet här. Och så har vi ett till kylskåp här. För oftast är det så att vi har ju så mycket mat med oss jämt när vi är ute och tävlar. Så det är bra att ha dubbla kylskåp. Sen har vi våra garderober här. Ordning och reda. Men man har ju mycket kläder med sig. Så det är lite mindre tänkte jag säga, lite mindre ordning. Ja, så här är våra garderober fullt med kläder. Här är våran TV. Fast vi har nästan aldrig tid att titta på TV. Man är så trött emellanåt när man har tävlat, så då är det bättre att vila. Sen har vi badrummet här. Har vi tvättställ och toalett och dusch och en stor spegel. Och sen har vi hästdelen. Och då är det, åker hästarna så här. Och när inte hästarna står här så står de i stallet på tävlingsplatsen. Vi har dem aldrig uppställade här på tävlingarna, utan vi har det här till att transportera hästarna. Och då står de i såna här boxar som man fäller ut. Så kommer de in, så står de med ansiktet hitåt då. Rumpan bakåt så här. Och det får plats 5 hästar. Och där uppe har vi ett till sovrum. Också med en TV. Och så höjs det här taket upp. Så det blir liksom ett större rum. Och sen har vi skåp som man kan ha saker i för hästarna. Sen har vi även skåp under lastbilen så man får plats med all mat till hästarna och alla saker man har med sig. Och när vi ska köra, då gör man så att man fäller in de här väggarna. Så det är liksom då. Vrider man, oj det var taket, så här, så går väggarna in. Så att den blir liksom smal när man åker. Och sen, det är lite som Kalle Ankas julafton när han långben är ute och åker i bergen med Kalle Anka där bak i den här bilen. Så det känns lite som man är ute med långben och reser. Ja, så ser det ut hos oss. Så här lever vi. Och så här levde jag i Frankrike och Barcelona. Bodde jag 6 veckor i rad i den här bilen. Men då hade jag lilla mopsen med mig och sen kom barnen på helgerna och besökte. Så det är ett fint liv. Det är jättekul att bo här. Jag älskar att bo i lastbilen. Jag älskar att laga mat och bo här och ut och tävlar. Så, nu måste jag tyvärr säga hej då, för nu ska jag fokusera på nästa tävling. Hej då!